Tjena, heter Bruno Drakenås. Jag röstar på Moderaterna. Okej, okay. Nu kör vi. Jag jobbade först 10 år på en advokatfirma och försökte bygga en karriär. Va? Men... Och sen fick vi våran son Ludvig. Och... Det är när man får första barnet som man inser vad som är viktigt här i livet. Karriären. Såld, hörrni. Hej killar, gå vidare. Kom. Ni kan låta kopparna stå och långa plockarna när de sen. Kom igen! Tiden rinner, tid är pengar. Klockan är 20:12 i Tanzania. Jag tänker på städhjälp, Svetlana. Jag menar, hade det inte varit för RUT-avdraget, då hade vi ju inte kunnat anställa henne. Det hade vi förstås gjort. Vi hade gjort det ändå, men det hade kostat mer och då hade vi behövt spara in på andra saker. Nej, det hade inte behövt spara in på det. Hade inte, utan det är principen. Nej, det går inte. Jag har möte med Rotaryklubben då. Kan inte Svetlana köra Ludvig till hästpolon då? Så kan Desiree ta en taxi till Lacrosse istället. Ja, eller så får du stänga din butik lite tidigare då. För att, hallå? Ja, det är ett helvete att få ihop det där livspusslet. Alltså. Ja, men allt är inte bara business, eller hur? Man måste vara en närvarande pappa också, det är viktigt. Så därför har vi barnen varannan vecka. Alltså, vi är inte skilda eller så, utan varannan vecka så har barnflickan dem. Ja, som riskkapitalist så gäller det att sprida sina risker, va? Ja. Jag äger ju allt från fastigheter till äldreboenden. Och där skickar jag iväg 3 nya bud. Brandkåren i Katrineholm, Riksbanken och lobotomiakuten i Ronneby. Nu blir det squash. Ja, jag måste ta det. Ja. Ja, men lägg dem efter, fråga doktorn, så har de glömt det till imorgon. Ursäkta, det var från en av mina äldreboenden som jag driver. De undrar hur de skulle göra med kvällsmaten. Ja, men jag ser det så här. Om man arbetar, då tjänar man pengar. Och tjänar man pengar, då är man fri att göra vad man vill. Så det är min filosofi. Arbete ger frihet. Jag vet inte vad jag har hört det här någonstans. Men det ringer någon klocka i öre. Ja, det var allt från mig och Moderaterna. Och kom ihåg att min dörr står alltid öppen för er. Bara ni inte glömmer att anmäla er i receptionen 2-3 veckor innan ungefär. Hej!